And we can't stop. We won't stop.
Bye.
här inne, är alla på väg någonstans, utan rimlig chans att veta var. Vi ska titta upp från våra smartphones och plötsligt veta vad det är att vara vuxen. Att arbeta. Ja, stressen är maximal, för framtiden hänger ju på våra val. Framtiden hänger på om jag är normkritisk och vänsterpolitisk, ord som jag inte visste vad det betydde för ett par år sedan. Jag säger inte att vi är värda värsta elogen, men sluta kalla oss curlade. Jag pratar till föräldrar och andra halvvägs till döden som inte vill inse sina öden, som förvandlar paniken till cyniska kommentarer och fördomar, skyller sina dödsdomar på att dagens ungdomar minsann inte håller trycket. Bara för att PISA-undersökningen blev nedprioriterad efter kvinnoförtrycket. Och visst är det väl friskt och nytänkande trycket. Jag hoppas bara på små förtida steg mot acceptans, en chans att kunna lägga upp någon med elegans utan att könet är av relevans. Ja, ack och ve för våran konstiga generation med sexuella läggningar åt alla håll och kanter. Den enda likheten är egentligen att för min pappa kallas alla med samlingsordet mutanter. Ja, vissa försöker inte ens förstå, men ändå kallas vi för curlade. Jag vill inte bli kallad curlad. Om ni känner er träffade nu, sluta med det, tack. Och det var allt jag ville ha sagt. Alla ord är röda på fel sätt och allt blå. Fucking fan, jävla skitta, fin fan. Kan du börja om? Nu. Det finns en finess. Nu. Alla ord är röda på fel sätt och allt blod som inte är blått betyder nada, för jag är inte som de tycker. Och mina sår och ärr betyder ingenting. Där ord är knivar och jag har öppna sår kvar sedan nian, som blöder ord jag antagligen alltid kommer vara rädd för. Men Tommy fan, det är de rätten att pröva mig, döma mig som om jag är en dum bok i ett skolbibliotek. Fucking fan, varför glömmer jag texten hela fucking tiden? Om man börjar om, eller om min tid börjar gå. Va? Ja. Men Tommy fan, det är de rätten att döma mig som om jag är en bok i ett skolbibliotek. Jag är mer än mina blodspår och jag vill ha respekt. Och fuck vem som än tror reflektionen från ytan respekterar någon annan mer än min insida. Jag vill att det här ska vara anledningen till de man blickar. Jag vill att det ska vara att de inte känner mig och bara antar. Men till och med folk jag söker mig till för säkerhet fäller kommentarer som om det är ren vänlighet. Du måste gråta. Det är naturligt för tjejer. Åh, hon är bi, men 80% låtsas ju bara. Vad fan, växer du ett hårt för din jävla flata? Men gud vad konstigt, varför sa du så? Varför försöker du ens så mycket? Det är inte som du kommer bli något. Men jag är redan något. Eller? Allt du tänker om mig ser jag i dig, vare sig du blinkar till eller inte. Jag ser och hör allt, för jag är van. Jag har alltid haft öppna sår. Det brukade vara hagel på min rygg och pissgräng i mina ögon. Det brukade vara tårar som rann i år och jag trodde det var normalt. Men det räcker nu. Det här gäller varje person som någonsin blivit retad, kallad namn och inte lyckats lägga förband om såren eller kämpa för sitt eget välmående. Det här är dagen när jag slutar be och istället befaller Beyoncé i det. Jag tror jag var full på kärlek, men jag är full på berättigad megalomani. Och jag vet nu att allt de säger om mig är fel, måste vara fel. Allt de tycker mina val är fel, allt de kan se varje centimeter av mitt hår är fel. Allt de säger om vem jag älskar och inte är fel. För jag är trött på att tvingas in i kategorier och lådor som är så trånga att de ger mig skavsår. Så våga döma mig en gång till, gör det! För nu är jag redo. Nu kan jag mulla dig tillbaka med isen du frös i mina ådror. Nu kan du ligga bak i mitt i natten och undra om man tystar en tanke och förundras över hur tungt man kan må. För det är dags att du växer i dina skor och förstår vad du gör. Sluta döma mig!
så. Har du också känt hur gruskorn skrapar upp blodiga sår? När man är barfota och springer och springer och springer. Jag är 18 år och jag har sprungit hela mitt liv. Men jag vet ändå inte vart jag är på väg eller när jag kommer fram. Om jag kan komma fram. Förvandlingen är söt. Det gamla bittert och dött. Förtärandes min unga kropp. Men för att förvandlas måste jag springa i denna oändliga metamorfos som utgör livet. Och snart orkar jag inte springa längre. Mina fötter blöder och mitt bröst gör ont. Jag tappar andan och mina ben domnar. Förvandlingen fördärvar mig och det jäktade liv jag lever. Varför fortsätter jag springa? Dystert kolnar min hungerseld och jag blir kolvakt vid mitt hjärtas mila som snart får slut på bränsle. Dödligt hjärtnaiv är jag som tror att i evig glans står mitt verkliga jag. Som tror att luften jag andas är liv. När döden är närmare för vart andetag. Som tror att jag kan förvandlas för evigt. Men så är jag där igen. På väg. Varför fortsätter jag springa? För att jag inte vet hur jag slutar. Tack. Hör du mig? Jag försöker. Det här handlar om vägen från liten till stor. Det handlar om oss, vi är ännu så unga människor. Som maskrosor ur varm asfalt spirar vi mot vårens strålar med blickar fästa rakt fram och uppåt på den framtid bara fantasin kan måla. Det handlar också om oss som springer för fort, fångas mitt i språnget och ramlar. Famlar i svarta vatten av trögflytande skräck och ser oss om i fem väderstreck utan att se en enda hoppets ljusfläck. Det handlar om en vilja att vara så långt ifrån vaken som det någonsin går. Att kondenseras till en hallucinogen kärna dit inget når. Där hjärtats slag för ett litet tag inte påminner om sinnets öppna sår och där svindeln inför tillvaron inte kryper upp som en insekt i ditt nackhår. Och det är nästan oerhört att det kan börja så lätt. För att somna tar du en liten, liten vit tablett. För det är prov imorgon, för det är fest imorgon. För jag måste sova utan mardrömmar, måste faktiskt vara utvilad imorgon. Du fortsätter på festen hos din kompis kompis någonstans. Blandar antidepp med alkohol och vilken substans. En gas av lust, en falsk lättnads vindpust. Rovdjur lurar som rovfiskar med glänsande tänder av minnesförlust. För många andra piller ikväll, ölen skakar loss i handen, någonting hugger tag i stämbanden, 100 000 vita ljus dansar på din hornhinna. Och du börjar flyta ut i kanterna, du börjar försvinna, din kropp är så full men huvudet är tomt. Aj, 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 ögon som ökensand när en grå morgon nalkas. Försöker ta några kliv, men smärtan är intensiv när döden ska vridas tillbaka till liv.
Smala fingrar mot bröstet, får inte ner pulsen, aldrig blir så full igen. Pannbenet spricker som äggskal under bläcksträckad huskriket, husen närmare. Sluta! Sluta nu! Vad är det du gör mot dig själv? Det här handlar om en verklighet, bara en spindeltråd från din. Eller din, eller kanske din. Eller så är det redan din. För sanningen är att även här, på fyra läroverk i Stockholm, Sverige, finns det där. Det som river tonåren isär och klipper dem som en tråd. Och det är faktiskt vi själva som håller i saxen. Men det här handlar också om drömmen som jag ändå har, trots grumligt svarta nätter fyllda av ett kemiskt obehag. I drömmen slumrar jag och vaknar under ett himla vall, där nacken vilar mjukt som på armen hos någon du älskar, och själen känns rund och hel, inte halv. Som rosa elefanter seglar molnen förbi, och jag ser det utifrån men är inuti. Se tillbaka på tiden genom en glasklar lins, se smärtan som inte längre finns. Jag tänker inte glömma varför jag slutat med det där, jag minns. Så snälla, lyssna noga nu, jag ber. Även det tyngsta träsk av beroende går att ta sig ur. För det är du och jag, det är vi, som ska leva, växa och bli. Tillsammans kan vi gå mot en klarare framtid. Tack.